Fala galera, Alio Soares na área, tá começando mais um vídeo. E o vídeo de hoje, vamos dirigir kart. Eu vou dirigir kart pela primeira vez, eu nunca dirigi um kart. Então vamos ver aí como é que vai ser o dia aí dirigindo um kart aqui na Finlândia. Tätä 5 minuuttia, kun on riittävä, kun on häärimollinen, niin saattaa vaatia, kun on runttina turvan hintidepoon. Se on se, että menee se. Kun sen näin, kun mä rop, taiti ratten, kun se tit hande hiit, niin brennä häärity sen näin nuo. Pyytän, niin se, että rykstöli här, kun on rumpan oppo, suut, niin hiippo penkki, niin on häärit ruun hiit. Hoi chans, man. Nervös. Jag också. Aldrig kört. Ja, för min första gång också. Prov 15 dit. Vem? Jag? Ja. Så den som är först där så får först förbi och andra gentleman vet du sån där. Att turvis får förbi. Om det kommer fast till någon som kör sakta. Jag exempel jag. Ungefär 10 minuter kör ni den finalen. 12. Och nu är bilarna i den ordning där. Att ni kör sakta runt den här banan så visar vi era platserna här. Och inga ringvärmningar, det är förbjudet. Det är disk. Ah, ah. Du har nog. Det var liksom Mario Kart hemma. Har du spelat på det? Och vad händer med han nu? Han kommer inte han nu? Ja, han kommer inte så bra. Jag tror inte att han kommer med om han nu ska vara med. Det kommer att vara max 8. Ah, okej. Okay. Yeah.
tá? Seitsemänneksi Rasmus, paras kierrosaika kilpailussa 48574. Kuudenneksi Teemu, paras kierros kilpailussa 47492. Mennään! Vai vielä vähän! Galera, foi minha primeira vez no kart. Tentei meu melhor, mas é difícil, então melhor tomar cuidado, entendeu? Pra não acontecer nada, mas foi legal pra caramba. Kaikki kuvasin, ketkä on tälle kynnelle kykeneneet. Kyllä. Hyvä jätkä. Sitten tämä.